trash. Fucking hell, jag är blind! Friendly, last operator standing. Fan då han, fan jag är fan precis här. Sta presti. Vad fan ska jag göra? Destroy more drones. Yes. Du har gas. Secure the room. Protect the bio container. Hitta vapen kanske. Nej! Nej! You can do it! Aj! Kom igen! Hey, du gjorde den! Lol. Nej! What the heck? Oh my god! Jag trodde det var över! Nej, han var ju dum nog att inte gå in i rummet. Oh my god, jag visste inte att det funkade så.